I veckans studieoddset hockey pratar vi Timrå. Vi har med oss Timrås storstjärna Jonathan Dahlén. Vi listar SHLs bästa och sämsta hemvändare. Dessutom ger vi en pangrad till torsdagens powerplay. Men först, hela hockey-Sverige har hyllat och sörjt Börje Salming senaste veckan och i helgen. Här. Vad tycker ni om hyllningarna vi har sett till Börje? Det är svårt att säga att det var fantastiskt. Men just med tanke på omständigheterna så det är så otroligt värmande att se att han får så här, det här avskedet. Mm. Man ska säga. Men han, två kvällar på rad i Toronto med stående ovationer. Tidernas hockeygala bara här en veckan som ni var på, och så kommer det här beskedet så tätt inpå, så det var svårt att smälta allting, men det man landar någonstans i mitt i det här sorgliga, så är det någonting väldigt vackert att han får ett sånt himla fint avsked. Och du, Tellan, har ju spelat i Börjes klubb Toronto. Och du har ju träffat Börje, och du har ju till och med hyllat Börje också med din målvaktsmask med bild på honom. Vad är ditt bästa minne av Börje Salming? Det finns många. Jag har ju inte känt Börje på så vis, men jag har ändå träffat honom några gånger. Och man kommer ihåg den här Hockey Hall of Fame Week som är varje år i Toronto. Han kommer på den här röda mattan och tar emot alla de här. Publiken ställer sig varje gång han kommer på is. Det är otroligt stort. Fått äran att käka lunch med honom i Toronto och bara liksom sett hur älskad han är som människa, både på och utanför isen. Det är något helt enormt. Att lilla jag fått chansen att käka lunch med honom, det är fantastiskt. Från din sida då, har du någon minne från journalist? Ja, alltså det är klart att man har träffat honom i olika sammanhang, intervjuat honom så där. Det är inget så, men det är framförallt som jag tar med mig, det är ju hur väl man som svensk blir behandlad i Toronto. Och faktiskt tror jag mycket beror. Det är klart, Mats Sundin var ju kanske den allra största spelaren på sätt och vis. Men alltså Börje ändå den som har på något vis öppnat upp den dörren också. Liksom. Jag tycker så här, säger man att man är svensk när man är i Toronto så blir man ju behandlad på ett helt annat sätt. Liksom. Det för mig säger det någonting om liksom, vad han har gjort. Att han har något, han är inte bara liksom öppnat upp porten för svenska hockeyspelare utan för svenskar generellt sett i Toronto. Det är en sån, alltså, det går ju liksom inte att mäta i ord riktigt. Och vi kommer såklart alltid minnas Börje som en av de största hockeylegendarerna genom tiderna. Men nu byter vi fokus och riktar oss mot Timrå IK. Tellan har alltså scoutat Timrå IK, men innan Tellan tar fram motorsåg och rosor så vill man ju höra vad Uffe Bodin har att säga om Timrå IK den här säsongen 22-23. Nej, men vi har ju faktiskt redan utsett dem till höstens positiva överraskning i SHL. Så tillvida att de verkligen har överträffat våra förväntningar, skulle jag säga. Jag tror jag och många med mig var rätt osäker på hur... Det är klart att de här värvningarna gjorde att man hade vissa förväntningar, men som laget som helhet fanns det frågetecken kring. Och det tycker jag de har suddat ut på ett imponerande sätt. Innan säsongen nu satt där och pratade om Timrå, så pratade man om att man var framtungt i offensiven, men det är ju defensiv som har imponerat. Ja, exakt. Nej, men det är ju precis så. Det är väl det Tellan kommer att komma in på här, gissar. Och Tellan, vad är då ditt största plus här för Timrå IK? Ja, nej, men vi har varit inne på det tidigare här också. Jakob Johansson, han har gjort det helt fantastiskt bra. Jag med många andra var väl lite tveksamma om han skulle klara att dra det här stora lasset själv i Timrå. Men han gjorde det bra, han körde fast lite grann i Linköping, valde att gå ner till Allsvenskan för att börja om och spela mycket matcher. Tog upp Timrå till SHL och har gjort det väldigt, väldigt bra. Väldigt imponerande, men mycket räddningar. Men det finns en målvaktsstatistik som han leder som är absolut viktigast i hela målvaktsspelet. Har ni den eller? Nej. Vinster. Bra. Oh, snyggt. Stefan Liv hade varit sålt då nämligen. Just det här med vinster är extremt viktigt tycker jag som målvakt. Man ser sig blind på det här med räddningsprocent och såna grejer, men det går ut på att vinna. Och där leder han. Men frågan är, hur långt borta är Jakob Johansson från en plats i Tre Kronor att testas där? Ja, men jag tror att han gör han det lika bra fram tills nästa här landslagsgrej, så kan han nog få chansen ändå, det tror jag nog. Visst, de har ju Lassinantti och de som är med där, men jag skulle vilja se om han grejer av den på internationell nivå också. Med hans spel och hans lugn som han visat upp så tycker jag nog att han kanske kan få en chans.
Om vi går vidare, Timrå har ju ändrat på flera positioner den här senaste säsongen. Mm. Och bland annat så har ju Nubben lämnat sportchefspositionen och kommit in ny där. Har det blivit till det bättre, tycker du? Eller? Alltså, försvarsmässigt så har det ju blivit det, tycker jag faktiskt. När Kapanen tog det här beslutet att skicka Laledja till HV, så var det många av oss som satt och kliade oss i huvudet. Liksom. Så här, det här är ju en av Timrås absolut bästa offensiva backar. Liksom. Vad är det som händer? Mm. Tog in Lyttinen. Mm. Men många andra har ju fått en större roll här i Timrå också, som jag tycker är sjukt imponerande. Han visar en fingertoppkänsla som har gjort att det tippat över till för Timrås fördel. Ja, men det var ju så här, man gör den där korrigeringen, så får man ju helt plötsligt så faller alla pusselbitar på plats. För du hade ju Jakob Stenqvist, Elmer Eronen och Joel Aledja. Tre offensiva backar som ska spela till powerplay. Och det räcker ju kanske inte till då. Så får man in Lyttinen som är av en så här tvåvägsback. Mm. Och då bara liksom allt faller på plats och det blir egentligen till det bättre, även om de släpper en väldigt duktig spelare. Absolut, och jag vill även slänga in Tim Eriksson där, som jag tycker har fantastiskt år i år faktiskt också. Mm. Ja, det kan ju inte bara vara ros här. Jag har ju sett innan här, har du stått om varmkört motorsågen, så då måste vi höra vad är det som kommer där då? Något minus, ja, Tim? Ja, nej men alltså det här är ju, det är ju mer en spelare som jag tycker är en duktig hockeyspelare som inte riktigt fått ut i år. Mm. Och det är Hartman, tycker jag. Ja, det finns mer att hämta där, tycker jag. Han hade väldigt fin säsong förra året. Jag vet att han haft skadeproblem och haft problem med hjärnskakning också, så det kan ju stöka till det lite grann under året, men det finns några växlar till för honom att kunna göra. Han har bara gjort en 4 poäng på 18 matcher så här långt. Så det är ju naturligtvis under vad han kan prestera. Mm. Så där har ju Timrå en spelare som jag tror kan växla upp lite grann. Vi ska strax få mer inblick i Timrå tillsammans med stjärnan Jonathan Dahlén. Och just honom här, hur högt rankar du honom genom åren uppe i Timrå? Ja, nu är jag inte riktigt gammal för att ha liksom det här stora historiska aspektet, men det är klart att han har ju ikonstatus redan. Har man varit och liksom skjutit upp ett lag från Hockeyallsvenskan till SHL 2 gånger om, så är det klart att då har man ju en speciell plats i fansens hjärta, och det ska man ju ha klart för sig. Han stannar ju i Hockeyallsvenskan mycket längre än man kanske borde ha gjort, sett till hur bra han är. Och för att han älskar klubben så mycket och han trivs så bra i Timrå. Så det är klart att sånt genererar ju likes hos fansen. Han har gått lite grann sin egen väg här. Om vi kollar på hans NHLs chanser, han är alltså 24 år nu. Tror ni att han kan få chansen igen i NHL? Alltså, jag skulle inte säga att det är uteslutet, men liksom med åldern så blir de där chanserna färre och färre. Åldern? 24 år? Ja, precis. Jag vet att det låter ungt. Liksom. Han blir 25 här snart i alla fall. Men det är ju så att liksom, han är inte en talang längre. Utan det är nu han är liksom i sin prime och ska leverera sin bästa hockey, vilket jag också tycker att han gör. Men du vet, ska man ta ett envägskontrakt i NHL som 24-25-åring, då måste man, du måste i princip dominera i SHL. Och så det är det som är hans nästa steg. Att jag tror, ska han ta det steget? För att som vi såg i NHL i fjol, ska han spela där så måste han nog vara en topp 6-forward. Jag tror inte att han är en sån som kan grinda in tredje eller fjärde kedja, utan då ska han ha en offensiv roll och spela powerplay. Och för att göra det i världens bästa liga, då måste man verkligen ligga på toppen av alltså talangerna i världen. Och det är väl frågan om man kan ta sig dit. Det som jag ser lite grann just kring honom är väl det försvarsbiten, att han behöver förbättra den också. Om man inte är topp 6 eller topp 3 där, utan man ska ta en lite lägre roll, så behöver han bli bättre på det. Han var ju trots allt minus 25 när han spelade i San Jose. Så att jag menar att han får fortsätta spela internationell hockey här. Han hade 2 mål förra gången han var iväg. Det tror jag kan vara jättenyttigt för honom. Och på det sättet som Timrå spelar försvarsmässigt nu, så kommer han utvecklas som hockeyspelare också. Och med den spetskompetensen som han har också, så kommer han bli en overall en bättre spelare. Så att jag hoppas att han får en chans till. Han mår ju bra som människa i Timrå också. Det är ju viktigt. Ja, absolut. Det är det viktigaste av allt när allt kommer kring. Mår du bra som människa så spelar du bra hockey. Det är ju en ganska enkel kalkyl egentligen. Då blir det dags att höra vad Mr. Dahlén själv har att säga om Timrå och den här säsongen. Vi säger hej Timrå, vi säger hej till en stekhet Jonathan Dahlén med senast med ett hattrick. Där sitter du och brinner där, eller vad händer? Ja, nej, det gör jag inte. Vi är i Växjö nu och ska möta HV imorgon, så att det ska bli skönt att försöka vinna den matchen och sen komma hem igen efter en veckas roadtrip. Mm. Om man kollar er som överlag, som lag här, vad tycker ni? Hur tycker du att ni har presterat? Jo, men ändå helt okej. Jag tycker kanske i början vann vi lite matcher vi inte skulle ha vunnit. Men nu har spelet börjat sitta och vi spelar bättre och bättre och vinner matcher. Så att det är ingen slump att vi vinner matcher längre. Mm.
redan innan säsongen och nu under säsongen så har du pratat om eran offensiv. Och det är lätt att prata om det så här, men hur känns det för er ute på isen? Jo då, helt okej. Men jag tycker ändå kanske att defensiven har varit vår starkaste grej än så länge. Och det måste vi fortsätta med, för att det är väl det som gör att vi kan vinna så pass mycket matcher och vi alltid är med i varje match och har chansen att vinna. Mm. Jonathan, jag tänker på det. Många hemvändare såklart, många som ska ta roller i laget och sådär. Det kändes ändå som ni fick ihop truppen ganska snabbt. Hur tycker du, hur har ni jobbat liksom för att få ihop det så här? Att alla har funnit sina roller och accepterat sina roller? Jo, men det är tydlighet i vad alla ska göra där ute. Bra tydlighet från ledarstaben och alla vet exakt vad de ska göra och köper det. För vi har väldigt bra lag och det är 4 kedjor som pumpar på och 7 bra backar och 2 bra målvakter, så att vi är väldigt nöjda och väldigt imponerade över hur alla har köpt sina roller och kör på. Det är ju faktiskt din första säsong i SHL, vilket är svårt att tänka sig med tanke på hur länge du har varit med, men hur upplever du omställningen och hur har det varit för dig att komma in i det här? Ja, den största omställningen tycker jag väl har varit att gå från liten rink till stor rink igen. Och det tycker jag har känts bättre senaste veckan här, men ja, helt okej innan det, men inte mer. Men nu senaste veckan så känns det verkligen som att jag kom in i skridskoåkningen och stor rink igen, så att jag hoppas att det kan fortsätta så. Mm. Apropå tillbaka till liten rink då, du spelade ju 61 matcher för San Jose, och det man undrar lite grann, vad hände här i somras? Fick du verkligen inget nytt kontraktsförslag från någon annan klubb? Ja, nej, faktiskt inte, utan jag var helt inställd på att försöka få det, och jag trodde att jag skulle få det efter mina 12 mål på 61 matcher där och en rätt bra rookie-säsong tyckte jag personligen ändå, så att lite besviken är man över det, men jag är väldigt glad också att vara i Timrå nu och nu har jag fullt fokus på att spela här. Mm. Men är det något som skulle bli intressant om du skulle få chansen igen att åka över? Ja, självklart. Jag tyckte det var jättekul förra säsongen och kändes också bra innan jul. Sen åkte jag på mycket skador och det var lite saker som spökade där. Men sen så jag kände att jag kunde verkligen leverera på den nivån också. Så att, det är klart att jag skulle vara intresserad av att komma tillbaka om chansen skulle ges. Mm. Hör du, senast vi såg så hade vi en liten hamburgerduell du och jag här. Har du blivit bättre i köket sen dess eller? Har du? Bra fråga. Och med det svaret så känner jag är att det är ju, som jag minns det så vann jag helt överlägset. Men så här såg det ut. Jag ser mig själv som stor favorit. Nej, nej, nej. Min andra plats är inte så dåligt heller. Det här kommer inte gå, Johan. Vad gör du? Jag vet inte. Finns det spagetti? Ja. Ja, men nu det här. Det är inte så jävla dumt ändå. Jag hade ju en bra magkänsla ändå då. Men du har inte smakat än. Nej, men det såg ju så bra ut ett tag. Ja, det var, jag gav dig den där. Jag gjorde till mig helt enkelt. Ja, någonting behövde du göra för att jag skulle behöva komma till Övik. Alltså var det här, var kul att du kom där. Men du, om vi kollar på säsongen, har ju egentligen nu startat. Ni har ju mer än hälften kvar av säsongen. Vad är förhoppningen och dina mål med Timrå för den här säsongen? Nej, men vi har haft som mål att ta oss till slutspel i år och det är väl det som vi fortsätter bygga vidare mot. Men sen är det klart att vi vill ta steg spelmässigt hela tiden och jag tycker även att vi kanske kan få in lite mer offensiv kreativitet. Det har varit bättre de sista 2 matcherna här, men i våra 2 senaste hemmamatcher så har vi gjort 1 mål inför fullsatta läktare och det är vi inte nöjda med. Mm. Om vi kollar på torsdagens match så väntar ju Frölunda. Vad säger du om de matcherna mot just Frölunda? Nej, men det är kul. Vi hade dem i premiären där och då räddade Jack oss, måste jag ändå säga. Och sen gjorde vi en bra tredje period, minns jag. Men ja, det blir jättekul att möta dem igen här. De har fått in lite förstärkningar, men det ska bli roligt. Mm. Vi har 2 experter här. Nu ska vi höra vad de tror om torsdagens match här. Timrå mot Frölunda. Ja, det är ju 2 väldigt formstarka lag. Så att, förväntan är att det kommer bli jämnt och ganska tajt. För jag tycker det är 2 lag som också har visat prov på defensiv styrka och bra målvaktsspel här på sista tiden. Mm. Så ett kryss. Så ett kryss från Uffe, Tella. Ja, men jag tror att Timrå kan ha chanser faktiskt med tanke på att Borgman är avstängd. Nu kom det en överklagan här också från Frölunda, så får vi se vad som händer. Men här där har ju Frölunda faktiskt en backgeneral som inte kommer med. Så där, den får ni utnyttja. Mm. Det är ju inte Uffe här, han ska ju lista. Han har alltid en lista varje program här. Och nu är det ju alltså om vem som var bästa svensk hemvändare till SHL. Kan det vara du,
på den listan, tror du? Jag vet inte, det vore en stor ära om det var jag. Ja, men finns det någon du skulle vilja hylla av hemvändarna till SHL som har gjort det bra? Ja, alla i Timrå. Alla i Timrå till och med. Ja, det är bra. Vi säger lycka till och framförallt med matlagningen där. Du kan faktiskt steppa upp. Och nu ska vi låta Bodin ge facit på vem som var det bäst och sämst av hemvändarna. Ja, Uffe Bodin, Lisar SHLs bästa hemvändare den här veckan. Och hur har du tänkt här nu när du sitter hemma i soffan? Ja, kliat mig i huvudet. Nej, men det är klart, den här säsongen har det funnits så enormt många spännande spelare att välja bland. Så det var inte lätt. Men jag tycker jag har kommit fram till tre namn som jag känner mig väldigt trygg med. Mm. Och såklart så ska ju också komma en sämsta eller en störst besvikelse av hemvändarna också. Men först på tredje plats av SHLs just nu bästa hemvändare är Lukas Bengtsson i Växjö. Hade stora förväntningar på honom såklart med tanke på vad han har presterat i SHL tidigare. Och jag tycker att han har levt upp till förväntningarna på alla sätt i Växjö. Fått en väldigt offensiv roll. Och egentligen tycker jag att det är han tillsammans med Joel Persson på backen då, som egentligen leder dem offensivt. Bra start. Vi går vidare. Från Lukas Småland till Anton Lindholm i Leksands IF. Och där har man ju haft lite andra förväntningar. Jag menar, man vet att han är en offervillig back som är stark i defensiven och betyder väldigt mycket där med sin fysiska närvaro. Men det som har förvånat med honom, det är liksom, här har vi en kille som i princip aldrig har varit uppe på tvåsiffrigt antal poäng under hela sin seniorkarriär. Mm. Som håller ett snitt nu som skulle göra att han landar någonstans på 30 poäng för Leksand. Mm. Och då är inte Leksand har inte varit det där offensivglada laget heller. Och han är inte någon som spelar powerplay någon större utsträckning. Så har du sett det hans offensiv tidigare? Nej, jag har inte gjort det faktiskt. Så det är därför det är så förvånande. Och nu är det inte därför jag har med honom här. För det är ju egentligen att han har varit med och stabiliserat Leksands defensiv. Men jag tycker ändå det sticker verkligen ut att han har levererat så mycket poäng faktiskt. Mm. Ja, då är vi alla nervösa här. Och på plats nummer ett, spelaren som har överträffat förväntningarna, som har varit bäst bland hemvändarna. Bästa hemvändaren 2022 är... Ja, precis. Jag bara lägger in en brasklapp där. Att man hade kunnat ta med typ tre Timrå-spelare här. Men jag valde att det fick max vara en Timrå-spelare. Så Jonathan Dahlén får ursäkta. Men... Försvarstal innan. Ja, precis. Ah, okay. Innan jag så sagt. Ja. Nej, men nummer ett med Anton Lander faktiskt. Timrå. Jonathan Dahlén och Emil Pettersson får ursäkta. Anton Bedin också. Men alltså, Anton Lander kommer in och är den här liksom självklara ledaren som går i bräschen för Timrå, tycker jag. Alltså killen är född till ledare verkligen. Mm. Sån liksom osar verkligen ledaregenskaper och tycker jag är den som ändå går i bräschen för det där. Har varit fenomenal hittills skulle jag säga. Jag håller med. Tellan, vad säger du om den här listan? Ja, men två första kan jag hålla med om. Lukas Bengtsson där är jag inte riktigt överens. Jag kanske skulle väl kanske slänga in som Filip Holm kanske i Örebro som jag tycker har varit riktigt duktig. Några mer poäng också. Så att, men overall, mycket bra lista. Anton Lindholm är ju en av mina favoriter också. Jag gillar de här backarna. Du nämnde Emil Pettersson lite grann, men jag tycker han får inte den cred han ska ha. Han levererar ute på isen, men alltid Lander eller Dahlén som får rubriken. Precis. Nej, men det är sant. Jag tycker han hamnar lite i skuggan av dem. Det blir väl lite så också när man får hem sådär många riktigt bra spelare, att någon kommer alltid att få för lite cred. Men det är bra att du har honom på ryggen då. Tack Juffe. Nej, det är Emil som ska tacka. Ja, det är sant. Då vet du vilka som har varit bäst. Och nu ska vi prata om någon som har haft förväntningar på sig men inte riktigt levererat ännu. Tellan, vad säger du? Vad slänger du upp för namn? Ja, alltså det kanske inte är det mest kanske roligaste namnet sådär. Men det var faktiskt en målvakt som jag hade sett fram emot att se. Ge Marmelind ganska mycket fight här i året. Han hade en väldigt bra säsong tycker jag i Färjestad där han liksom tog över som nummer ett och hade över 92 i räddningsprocent. Jag tänkte att, jag vet att Färjestad snackar om att stanna kvar hemma ett par år till och mogna till och kanske spela lite landslag innan de åker över. Men Adam Werner valde då att åka över till Nordamerika istället. Haft några halvdana säsonger och inte riktigt levererat än tycker jag i Malmö som jag tycker att han bör kunna på den här nivån. Mm. Uffe, håller du med eller någon annan spelare på listan du vill kasta upp här? Nej, men det är klart att det är en poäng att man hade högre ställda förväntningar på Adam Werner. Men jag har en annan spelare. Jag har fastnat för Erik Martinsson i HV71, backen där. Kommit tillbaka efter en säsong i Kazakstan och KL. Och jag hade jättestora förväntningar på honom. Han var fenomenal sist han var hemma. En av SHLs bästa offensiva backar då.
Tycker inte han har levererat nu. Jag tycker att felmarginalerna var lite för stora. Mm. Dåliga underliggande siffror. Det hände inte så mycket positivt när han är på isen för HV71. Dock, ljus i mörkret. Han matchas ju numera med Niklas Hjalmarsson. Mm. Och jag tror att det är vad som behövs för att liksom kanske stabilisera honom. Och få någon som kanske kan städa upp lite efter de misstagen han gör. Precis. På isen. För det har varit lite för mycket av den varan. Mm. Och också att faktiskt HV plockade in Joel Aleggia. Som väl har blivit deras offensiva back nummer ett, är väl också ett tecken på att de är kanske inte helt nöjda med Erik Martinsson heller. Mm. Men det är inte för sent än. Det är inte för sent än. Det är inte ens halvvägs in i säsongen. Nej, sant. Vi får återstå och se vad Martinsson kan prestera i nästkommande match mot Leksand borta, när vi tar oss vidare till veckans lir. Veckans spel och rek hämtar vi från torsdagens powerplay. Där vi har valt att spela för 432 kronor, och det innebär alltså 4 halvgarderingar, 3 helgarderingar och en spik. Om vi börjar med helgarderingar, där har vi Rögle, Färjestad, Timrå och Frölunda och en head-to-head mellan Bromé och Rosén, match nummer 8. Men vi börjar högst upp, Buffe. Där har vi Leksand, yes. HV71. Hur går ni tankar här? Ja, det var klurig, men jag känner nog... Leksand ser riktigt bra ut just nu, tycker jag. Ja. Inger väldigt stort förtroende. Emil Heinemann har kommit in och levererat också efter sin lilla utflykt till Montreal där. Och HV har till viss del varit på gång, men jag känner ändå ett kryss här är en bra utgångspunkt. Mm, etta kryss på den matchen från Uffe. Så match nummer 2 på kupongen, den har faktiskt jag tagit mig an. Eller när jag kastar den på mig att jag ska få ta den. Här, jag slänger upp en spik. Vi tar den här. Skellefteå mot Luleå. Jag tycker helt enkelt att just nu är Skellefteå alldeles för bra för Luleå hockey. Och Skellefteå hemma. Ja, men Luleå har varit lite svajiga på slutet. Så jag ser det. Vad känner du för den tärnan? Liten hatmatch där uppe ändå, tycker jag. Liksom, det här är lite Norrlandsgrejen. Men ja, jag tror att det är prestige också att vinna den här matchen. Så att det är viktigt för Skellefteå att vinna den. Mm. En etta på hemmalaget här alltså. Nästa match, Linköping-Brynäs, Tällan. Ja, då tar vi med oss inför den här matchen. Ja, vi har med oss att faktiskt Brock Little troligtvis är skadad också. Så det kan ju vara en liten nackdel naturligtvis. Han är ju ett lok för Linköping. Trots det så har jag satt ett kryss här för Linköpings fördel. Mm. Jag tror att någonstans så får de liksom knyta samman nu. Att de får klara sig utan Brock Little ett tag. Då behöver de komma ihop som grupp och behöver spelare steppa upp. Och klara det här på något sätt. Liksom. Kan Brynäs... de göra det utan Brock Little då? Ja, de visar i början av säsongen att de inte riktigt klarade av det. Och andra perioder också, tycker jag, när Brock inte varit med så har det inte riktigt funkat. Så en varningsflagg här ändå, men jag tror att det blir bra odds på ett krysse. Mm. Vi landar i etta krysset. Match nummer 6, den har Uffe. Oskarshamn mot Malmö. Här är det viktiga poäng. Ja, gud, den där. Man kallar det ångestmatch faktiskt. Nej, men jag känner någonstans att Oskarshamn, man tittar på siffrorna, de förlorar med 5-1 mot Timrå här i helgen och det är klart det är stora siffror, men alltså, första perioden ägde de ju och de har spelat stundtals ganska bra. Det är försvarsmässigt, det rämnar ibland, men jag tror faktiskt att de har en god chans att ta Malmö här nu. Mm. Och ja, de är så illa tvungna egentligen om de ska halka efter på allvar. Mm. Så vad landar vi för här då? Etta kryss helt enkelt. Sista matchen för oss att tippa här är Örebro mot Växjö. Och Tällan här, du tror inte att det blir en hemmaseger i alla fall? Nej, det tror jag inte. Men jag tror att det blir... Varför ställ då? Ställ mot väggen. Nej, men jag tycker Växjö har spelat fantastiskt bra hela året. Men däremot så kommer det bli en målsnålmatch med 2 bra målvakter, 2 bra försvarsspel. Så vill man betta någonting utan att spela på lite mål i den här matchen kan man göra det. Men jag har valt att sätta ett kryss, eller kryss 2 på den här matchen. För att jag tror att Växjö är för starka för Örebro. Mm. Och hela kupongen har vi här, och vill ni ta rygg på så kostar det 432 kronor. Det tycker jag ni ska göra, det känns bra den här kupongen, eller? Supertipparen Bodin, vad säger du? Ja, ah, men det är klart, man måste ju tro på sig själv. Det är klart att jag tror på våra tips här. Mm. Tällan? Det är du som har din spik där igen mot uppe med Skellefteå och Luleå som kommer, det bär eller brista på den matchen. Mm. Ta rygg, säger jag. Ta rygg. Stort tack för idag, grabbar. Och tack, vi ses ju nästa vecka. Följ oss på sociala medier och på svenskaspel.se/ishockey. Och så missar vi inte fredagens studioddset Hockey Weekend som kommer då. Och med de orden så säger vi tack och... Adjö.